välkomna till Aktuellt 18 som bland annat ska innehålla att två gripna efter skottlossning i natt nu i förhör i samband med Palmemordet. Och överraskande besked, Fermentas styrelse avgår. Vi ska börja med att två män som i natt greps efter skottlossning mot polisen nu förhörs av de poliser som utreder mordet på Olof Palme. Samtidigt är överåklagare Claes Zeime på polishuset för att ta ställning till om männen ska anhållas. Männen greps efter ett slagsmål på en restaurang i Stockholm och det var när polisen skulle gripa en av männen som han sköt mot dem. Allt pekar på att den mannen är en av de kurder som är medlem i den terroriststämplade organisationen PKK. Mannen är utpekad som terrorist och därför utvisad ur Sverige. Men av humanitära skäl har utvisningen inte verkställts eftersom det skulle innebära fara för hans liv. Han har så kallad kommunarrest, det vill säga han får inte lämna Stockholm. Vare sig överåklagare Claes Zeime eller Palmeutredningens talesman Leif Hallberg vill göra några som helst kommentarer idag. Ja, hela Fermentas styrelse avgår. Det överraskande beskedet lämnades idag sedan revisorerna upptäckt tveksamheter i Fermentas bokslut. Ja, de senaste veckorna har ju intresset helt fokuserats på Refats privata ekonomi och hans skulder på hundratals miljoner som snart förfaller till betalning. Men de mycket allvarliga problem som revisorerna nu pekar på rör alltså bolaget Fermenta. Revisorerna har i sin granskning funnit ett antal poster där värderingen är högst osäker. Även värderingar av tillgångar och affärer som gjorts 85 års bokslut ifrågasätts nu. Vissa affärer har också bokförts trots att de inte alls varit klara. Revisorerna har varit inne och granskat Fermenta hela året. Men det är först den senaste veckan som styrelsen fått kännedom om alla frågetecken. Och revisorerna vill nu gräva ännu djupare i Fermentas siffror. Vinstprognosen på 700 miljoner för 1986 kommer nu inte att hålla, fastslår styrelsen i ett pressmeddelande. Där samtliga ledamöter alltså ställer sina platser till förfogande. Styrelsen har också kallats till extra bolagsstämma den 30 december. Fram till dess kan man förvänta sig stora ägarförändringar i Fermenta. Refat El Sayed sitter nu i diskussioner med eventuella nya ägare. Fermentas styrelseordförande Ove Sundberg vill ikväll inte gå in i detalj på vilka affärer som kritiseras. Men han säger att revisorernas kritik är mycket allvarlig. Och ikväll diskuterar också ledningen för Stockholms fondbörs revisorernas kritik mot Fermenta. Vi återkommer säkert till Fermenta. Det har varit Lucia idag och natten till Lucia var också i år präglad av fylleri, slagsmål och skadegörelse. Speciellt var det bråkigt i Göteborg, Norrköping och Malmö, Helsingborg. Det var många ungdomar som togs om hand av polis och sociala myndigheter. I Stockholm gick det för en gångs skull lite lugnare till. Den svenska vapenexporten fortsätter att öka från januari i år till september med över 40% jämfört med samma tid förra året. Hittills har exporten i år uppgått till 1,5 miljarder kronor. De största mottagarländerna är Norge, Finland, Singapore, Brasilien, Indien, Italien, Pakistan och Indonesien. 69 människor omkom vid flygkatastrofen igår kväll. Det var då ett sovjetiskt passagerarplan störtade strax innan det skulle landa på flygplatsen Schönefeld nära Östberlin. Planet som tillhör det sovjetiska flygbolaget Aeroflot hade 81 personer ombord. 12 överlevande har förts till sjukhus. Flera av dem är svårt skadade. Hittills har ingenting sagt som orsaken till flygolyckan. Libanon. Våldsamma strider rasade idag återigen runt flyktinglägren i Libanons huvudstad Beirut. Palestinska källor uppger att den shia-muslimska Malmilisen natten till idag bombarderat de palestinska flyktinglägren Shatila och Burj el Barashneh med 10 granater i minuten. Minst 13 människor uppges ha dödats det senaste dygnet. Striden om flyktinglägren har pågått i flera veckor och har krävt sammanlagt flera hundra dödsoffer. Vi har kommit fram till väderprognosen. Den säger att ett högtryck förstärks över nordligaste Sverige. Däremot får södra delen av Sverige milt och mera lågtrycksbetonat väder. Imorgon får alltså sydligaste Götaland mulet och regn, medan resten av Götaland, Svealand och södra Norrland får snöfall eller snöbyar på många håll. Och det är alltså varning för lokal halka. Ett högtryck förstärks över norra Norrland och det innebär klart och mycket kallt väder mellan 15 och 25 minusgrader. Mellersta delen av landet får 1-10 minusgrader medan det blir plusgrader längst i söder. Hela landet får ostlig vind eller sydostlig, frisk eller hård längs kusterna och i fjällen.
Aktuellt 18 är slut. Vi är tillbaka 21 med mer nyheter, dels om de män som nu förhörs i samband med Palmemordet, dels om det överraskande beskedet att Fermentastyrelsen avgår. Okay.